Vi har sagt det förut och det är värt att sägas igen. Idag är alltså den dagen när Niklas Erikssons serie Strip Carpe Diem publiceras i ett hundratal olika dagstidningar i USA. Och det är alltså Niklas framtid, att vara en amerikansk stjärna på serietecknarsidan. Jag vet att du inte gillar det, du är väldigt ödmjuk och sådär. Men det är ju faktiskt väldigt stort att bli publicerad på det sättet. Ja, det är otroligt kul. Jag knådar fram bekräftelsen den här morgonen. Du, allt man behöver det är några pennor och papper. Och du har beskrivit lite grann vad vi pysslar med den här morgonen. Och du får berätta första teckningen. Ja, ni pratade om smärtstillande medel, Alvedon och sånt. Så jag ritade något om att de ska sluta sälja sånt. Håller upp den lite så här. Ja, de ska sluta sälja sånt på ICA till exempel, i butikerna. Ja. Och många är upprörda över det. Och här tänker jag mig en som är upprörd över det. Som tycker att det är liksom en mänsklig rättighet att få köpa Alvedon när han vill. Vad kan inte du läsa? För jag ser inte. Han säger fort, jag behöver något lugnande. Jag blir så förbannad att de ska sluta sälja Alvedon på ICA. Och då säger kvinnan här att vi har inget lugnande. Det här är en bensinmack. Och då vrålar han, vad är det här? DDR. Den här funkar ju väldigt, väldigt bra här hemma i Sverige just nu. Ja, mycket bra. Ja, den funkar inte i USA alls. Och sen pratar vi med vår ärkebiskop också, Antti Jackelén. Ja, precis. Jag försökte träffa påven. Rita henne också. Nu hamnar jag väl i helvete. Har du hunnit rita två? Ja, vad har vi där då? Jag tänkte, vad pratar ärkebiskopar och påvar om? Så jag försökte bara... Antje säger, men nog om roliga hattar, är det kompositmaterial i din nya magiska stav? Jag vet inte. Ungefär. Och du tolkar lite grann vad som händer här i Nyhetsmorgon. Har du ritat något nytt som vi såg sist, eller? Ja, nu har jag ritat något om, ni pratar om såna här reaktionsvideos på YouTube. Ja, det är lite löst om YouTube i alla fall, jag har försökt göra någonting. Kör på. Det är någon ungdom hos psykologen som... Ska vi se, du får hålla säger, och läsa samtidigt, kan du göra det? Ja, jag kanske ramlar av stolen. Jag är snart 18 år, jag har inte gjort något viralt, säger den här tonåringen. Se så, du ska nog säga att du fastnar med håret i en stavmixer eller något sånt snart, säger psykologen. Har vi hittat på några nya konstigheter som du har det var lite dåligt med idéer, så jag gjorde något på det här när ni skrapar triss. Ja. Det här handlar inte om hon som var här nyss, utan rent allmänt bara. Det är en allmän trisskrapare. Ja, du får läsa högt för oss. Ja, det här är då du, tänker jag. Ja, men snyggt. Och du säger, ja det blev 50 000, hur känns det? Och hon säger, jo jag är nöjd ändå. Och så ser hon ut så där. Det är lite så det känns ibland faktiskt när man får 50 000, även om det är mycket pengar, så vet man att det kunde ha blivit 5 miljoner. Det kunde ha blivit det, ja, precis. En annan som sitter med oss, Niklas. Ja. Mm. Som idag faktiskt blev publicerad i 100 amerikanska tidningar som serietecknare. Och det är för en svensk serietecknare fullständigt unikt. Det är bara att gratulera. Tackar. Hur nervös är du för reaktionerna? De har ju inte riktigt vaknat där än så länge. Nej. Men när de kommer göra det, ja. Jag vet inte hur det är med reaktioner i amerikanska tidningar, vilken kultur det är där. Men här i Sverige är det inte så vanligt. Så jag har inte fått några hatmejl här i Sverige i alla fall. Den första då som publiceras idag då, är den noga utvald av dig själv? Eller hur? Nej, det är det amerikanska syndikatet som väljer vilka de vill köra. Ja. Vet du vilken har de valt idag? Vad handlar den om? Ja, den handlar om, det är en gubbe eller en man som sitter vid ett bord och hans iPhone brinner. Ah. Och han ropar, min iPhone brinner, jag försöker smsa brandkåren. Och så står det Modern Man eller något sånt där. Ja. Men du försöker få in lite av det här liksom, vår kultur och hur knäppt det kan bli ibland. Liksom, eller? Vad sa du? Ja, vår kultur och hur knäppt det kan bli, hur absurt det kan bli ibland. Och så där. Ja, det är mycket det. Men du berättade att det var lite känsligare i USA. Att det är liksom, de är väldigt känsliga för minsta lilla sexuella antydan. Absolut. Jag gjorde en serie med en hund som de pratar ju serier hundar. Och då är det en hund som säger till sin husse att jag går och lägger mig på din säng och slickar mig på bollarna. Och det var ju helt otänkbart. De tyckte det var roligt på syndikatet, men det går inte. Det kan man inte ha i tidningen. Det funkar inte. Nej, då sätter de i halsen. Du har gjort flera stycken den här morgonen medan du har suttit här, vilket jag tycker är helt fantastiskt. Jag har gjort den också som ni kan få se som jämförelse här. Kan man ta en närbild på den här? Ska vi se här. Och det är alltså från morgonen kan man väl säga. Håller du? Ja, håller. Jag är snart 18 år och jag har inte gjort något viralt. Se så.
du ska nog se att du fastnar med håret i en stavmixer eller något sånt snart. Ett exempel på vår samtid kan man väl säga. Ja, kanske. Här har vi en till. Vi ringde upp ärkebiskop Antti Jacklén som ska träffa påven nu kanske någon gång. Och då skrev du det här. Men nog om roliga hattar. Är det kompostmaterial i din nya magiska stav? Frågar då. Kompositmaterial. Är det komposit, förlåt. Herregud vad dåligt när man inte ens kan läsa rätt. Hur då, skämtet förstördes fullständigt. Men vi frågade henne lite grann om vad hon skulle ta upp med påven. Så att, det var på det temat. Men du, jag har gjort en teckning till dig också. Ja. För vi tyckte att du var så väldigt ödmjuk. Nu när vi tycker att det är så fascinerande att du publiceras i USA och att det är hur stort som helst, så tänkte jag att du behöver få lite bättre självförtroende, för du var så ödmjuk, så att du kan visa upp min då, teckning. Det visar också hur att det inte alls är så enkelt detta med att... Jag är ganska säker på att rita. Min dotter skulle tycka att det här är bättre. Hon tycker inte att jag kan rita tjejer och hästar och sånt, och det har hon rätt i. Det föreställer mig, men det ser man ju. Ja, absolut. Ja. Mycket likt. Stort lycka till och... njut av resan helt enkelt. Jag ska försöka. Ja, sen får du säga till förläggaren att du måste åka dit kontinuerligt också och kolla lite, eller hur? Det hoppas jag ingår. Det ingår i arbetet.